un mismatch où il va racker tank. Denzel Andersson, han går tufft på korgen och gör det där jättebra. Mycket bra. Eva som var duktig att spela i Jämtlands damlag från Luleå faktiskt. Titta på den passningen. Ja, dagens highlight. Vi tittar på den igen. Ja, nu har Paulsson kommit in och börjar tyvärr lite olyckligt. Och istället nu för säkerhets skull så går han och gör en baklängesdunk åt andra. Ordentligt Anzalone. Den här tar Anzalone. Trixar. Och så passar man fram. Bra gjort. Och bortskämda publiken i Luleå. Det här...